Här står jag med moderaten Kjell Jansson som är alltså riksdagsledamot för Moderaterna i Stockholms län. Och jag tänkte fråga dig hur du ser på det här nu att oljekraftverket i Karlshamn öppnar upp nu igen för att säkra elen i Sverige under de kyligare vintermånaderna. Hur ser du på att det nu startas upp? Ja, det är en konsekvens att man stängde Ringhals 1 i höstas. Och vi hade ju en omröstning i riksdagen förra året som vi förlorade med en röst om Ringhals. Och det här är väl Miljöpartiets miljöpolitik, att elda med olja istället för fossilfri kärnkraft. Och det är den politiken vi ser nu. Och det är ju Miljöpartiets politik, ingenting hänger ihop. För att fungera Miljöpartiets strategi med vindkraftverk? Det fungerar väldigt dåligt. Man kan visst ha lite vindkraft, men att bygga hela basen på vindkraft, eller 30% som man avser att göra, är helt fel. För när det är riktigt kallt, då blåser det sällan. Då brukar vinden stå still. Och då att ha vindkraft att luta sig mot, det kommer aldrig att fungera. Man kommer fortsätta köpa brunkol från Tyskland och Polen och Litauen. Och man kommer få fortsätta köra Karlshamnsverket på olja. Det är konsekvensen. Om man inte bygger ut kärnkraften, vilket jag anser att man måste göra. Ringhals 1 stängde ju ner för ett tag sedan och nu tvingas många företag att begränsa sin verksamhet. Hur ser du på det? Det har flera skäl. Dels är det elbristen och också priser på el har stigit. Så Holmen Paper som ligger i min hemkommun, de fick stänga igen fabrikerna dagar här. Och det är även bekymmer med etablering av nya företag. ICA planerar att bygga en ny stor affär ute i Arninge i Täby. Och Vattenfall kan inte lova att det finns el för deras nya affär. Det är förskräckligt det här. Så att Sverige, vi ska ju ha ledande på el och sen har vi lite överskott på sommaren och bara sälja. Det är inga problem. Men vi ska aldrig stå utan el själva som vi gör nu. Snart är det ju frågestund och vad kommer du ta upp där? Jag tänker ta upp frågan om kärnkraften med Stefan Löfven, vad han har för planer att lösa energipolitiken. Tack så jättemycket Kjell. Tack.